här, mina vänner. Med en lunchplats. Värd namnet tycker jag. Worth waiting for. Men så får man ta sig hit ändå. Slipper man vänta. Kaffe kokar när som helst. Soppan är snart slut. Och hösten är också på väg in i vinter. Ta vara på de här dagarna. Det är den här schyssta höstkänslan med de här färgerna och det här ljuset. Tar vi med oss in i november, december. Innan snöskorna skina. Åker fram. En ren och skär rekommendation.